Wow, jävlar i gatan, just det. Oh, han vill nog döda ihjäl mig, tror jag. Han är lite arg på mig. Oh! Då, mina små kära vänner, har det väl blivit dags att träffa Tomu, den eländige bläckfisken igen. Här står... Whoops! Här står han och försöker att agera som en vanlig människa i en affär. Det går inte alltid så bra. Oh, vad är det här för någonting? Är det en Segway? Ja, just det, det är en Segway! Nice! Åh, tuppfötterna också! Tuppfötterna. Fötterna, säger jag. Så ja. Nu borde vi kunna köra runt med den här, va? Vi ska se. Yay! Nu ska vi se! En bläckfisk på en Segway! Det är det bästa jag sett. Wow, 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 Tommy. Så ja. Då kan vi glida runt. All right, vad är det vi ska ha? Vi ska hitta pits. Sports Johnson cereal. I hope nobody steals it while I look over here. Okej. Vi kliver av den här rackaren. Hon har ögonen på mig. Hon tog det sista paketet och jag ville ha det där. Kan jag ta den? Yes! Måste bara springa därifrån också så att hon ser att jag har stulit det. Det har varit lite pinsamt. Okej, vi går hitåt. Okej, jag är helt oskyldig, så. Okej, vi ska hitta en pizza nu. Frusen pizza. Och det måste ju vara här inne då. Här inne någonstans. Fan vad alla kollar på mig. Varför jag ser ut som en bläckfisk? Jag är ju absolut ingen bläckfisk. Just det, ska man in här? Var det så man skulle göra? Skulle vi in här? Jag vill in här. Jag ska vidare. Och jag älskar att klägga mig in i kyliga rum och bara, hallå? Jag har inte gjort någonting. Det är tur att det är bläckfisk i alla fall. Då kan man komma igenom så här. Åh, men gud. Åh nej. Vad händer nu? Vänta. Är det en pizza som följer med oss här? Woho! Vi hittar pizzan. Fantastiskt. Fantastiskt säger jag. Underbart säger ni. Då ska vi se. Vad är det mer vi behöver? Obtain mango soda behöver vi. Oh, är det här filmer? Vilken film vill jag se? Jag vill se... jag måste nysa. Sorry. Vad händer om jag trycker på mittingknappen? Köper jag den då? Billy. Okej. Jag kan tydligen inte... Ja, okej. Det var lite roligt. Det var en massa olika filmer där. Så, nu ska vi leta efter soda. Och jag ser en soda där uppe. Den vill jag ha. Den ska vi ha. Men hur tusan... Ska vi komma åt den? Det ska bli jäkligt intressant här. Kanske om man... Vi börjar med att klättra. Vi får inte ha sönder allt för mycket bara. Vi får inte ha sönder grejer här. Ta den! Jag når den nästan nu! Nej! Rackars bananer! Kom hit, läskan! Nu ska vi se. Tomu. Ett ben om taget. Så ja, nu borde vi nå den. Okidoki! Okej. Bara vi har koll på vart vi har vår egna kropp så ska vi nog kunna lösa det här. Upp där och sedan släpp den där. Jag ska ta läsken istället. Där, vilket ben är vart? Så där. Om jag bara kläggar mig runt lite här. Jag känner mig som King Kong nu lite grann. King Kong. Vänta, varför kan jag inte styra? Wow. Okej. Vi gör så här, vi tänker om. Jag ska försöka sätta mig längst uppe här. På något jäkla vänster. Det borde gå. En sekund bara så fixar jag det här. Ingen fara. Alltså att styra den här är så jäkla intressant. Och för er som inte vet det, jag måste liksom trycka in och styra ett ben i taget. Det är... Vad fasiken! Nu börjar det verkligen bli problematiskt här. Okej, vi får tänka om. Vi gör så här. Vi går ner här. Och så tar vi den här sidan. Det känns som den här sidan är lite bättre. Lite finare. Men. Ah, så ja. Precis så där. Ta den då. Nej. Yes, jag nådde den. Fantastiskt. Äntligen lite mango juice. Det är ganska komplicerat att få tag på saker och ting. Vänta, kan jag hoppa in här? Kan jag hoppa in här? Vad händer då? Det ser ut som att det är någon motor där inne. Okej. Jag vet inte. Åh nej, hur tar jag mig ut nu då? Ah, sådär.
Perfekt. Då ska vi ta. Oh, de säljer Minecraft grejer här, känner du? Minecraft sorry. See when the red light's on, the speaker is off. That means it's safe for me to talk about how we get our meat from what is it? Oh jeez. What I was saying was it's safe to talk about how we get our meat from nowhere. Gervisons. Okej. Okay. Kan jag ta det väl? Kommer den explodera? Nej. Huh. Varför låter det så där, lilla kompis? Varför lät det så där? Mjölk borde vara, för min dotter gillar mjölk. Hör det? Hör att min dotter gillar mjölk. Okej. Okay. Coolt. Nice. Grab some chocolate milk. Okej, chokladmjölk jag ska. Sluta kolla på mig. Men vart hittar vi chokladmjölken då? Det måste ju vara där borta förresten. Det måste ju ha varit där. Oh, vänta! Vänta nu, Tommy. Kan jag ta på mig de här brillorna? De är riktigt pimpiga. Jäklar! Hoppas jag inte behöver betala för dem här, att jag kan sno dem. Det hade varit jävligt smidigt. Mjölkchoklad. Okej, coolt. Whatever you say. Men vänta, här har vi ju mjölk. Det är någon som blinkar där bakom. Ska vi se. Kan jag plocka bort de här? Där, den sista bägaren med chokladmjölk. Fantastiskt. Så, vad ska vi hämta härnäst? Vad ska vi köpa härnäst till vår fina familj? Lite äpplen, de såg jag här borta. Så då springer vi ditåt. Bonky, bonky, dinky, donky, donky, dinky, danky, bonk. We here at Gervisons promote family values by offering great values to great families. Ska jag ta den där? Nej, han står och kollar, vilken ska... Wow, Örre, sluta kasta, Örre. Det där var jäkligt taskigt. Aj, jävla bananskal och grejer. Jag vill ha ett specifikt äpple. Alla andra äpplen var röda, men jag hittade ett vitt äpple. Grönt äpple heter det. Just det, vi ska ha... Ouchidoodle! Okej, vi ska hämta lite sushi. De fanns här borta, stod det. Det stod att de fanns här borta. Mång, grång, grång, grång. Spring, Tommy, spring, Tommy, spring. Okej, vi går väl hit då. Där hade vi sushi. Wow, jävlar i gatan, just det. Då lubbar vidare. Han vill nog döda hjälp mig, tror jag. Han är lite arg på mig. Spring, Tom. Spring för böbelen. Nej, lite olja också här är det. Jag missade precis. Det där var... Jag tror han är förbannad. Det är samma snubbe som tidigare. Han som försökte döda mig i förra avsnittet. Jag gjorde ingenting. Det var bara att handla lite grann, lilla frugan. Så nu ska vi alltså ta och betala för oss. Ska vi dra de här streckkoden kanske? Boom, boom. Och boom. Och boom. Så! Nej, vi har en kvar, eller? Kom igen nu. Vi ska bara dra streckkoden här. Det gick ju så bra i början. Nej! Bort med plätt. Eller har vi dragit den här? Pizzan, det var pizzan som var kvar. Okej. Nej, nu har jag fastnat igen. Jag hatar när jag fastnar med mina ben. All right, now that we've got our groceries, it's time to head to the aquarium. Men det är så vad taskigt. Well, that makes two of us. Fan, taskigt att ska åka till akvariet. Det är som att se hans släktingar liksom inlåsta i ett fängelse. You can come to the aquarium with your family or you can walk home alone. Fan, vad taskigt. Jag bara okej. Vad fan ska jag göra? Det är så jag gillar att jag har glasögonen på mig. Så jävla nice. Och det här får avsluta dagens Octodad. Det kommer nytt avsnitt redan imorgon. Tryck här uppe om du ska se en annan video på min kanal. Så ses vi nästa gång. Ta hand om er och ching chong.